ickat, ingen utstrålning. Och det kan man göra även om man har 40 graders feber, för det krävs av alla artister. Först blir man kanske ledsen. Vem vill höra att man har gjort dåligt ifrån sig liksom? Men sen så tänker jag verkligen igenom vad de har sagt och försöker få ändring till nästa gång. Så ikväll så ska jag inte sjunga en ballad, utan jag ska sjunga om stjärnorna. Det är dit jag ska. På engelska heter låten Stars. Den gjordes av Simply Red här med Lulu. Anyone who ever had själv Lulu, idag med Simply Reds Stars.